PF21 är LN av 3 större eller mindre än 1. Vi börjar med den som ni kan, så har vi där här utan miniräknare, så LN av E är lika med 1. Det vet ni redan, enligt definitionen. Så har vi, men E är ungefär 2,718 eller 0,72 då, 2,72. Och det finns jättemycket mer. Så LN av 2,72 säger jag är 1. Okej? Det vill säga om LN av 3, det måste vara större än 1. Därför att 3 är större än 2,72.